Nästa replik har begärts av Anna Kinberg Batra, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, jag har en rätt enkel fråga egentligen mot bakgrund av att Jimmy Åkesson tog upp den viktiga frågan i vår omvärld om det revanschistiska Ryssland, om den allt mer avancerade och hotfulla agendet i vårt närområde med till exempel hybrid informationshotfullt beteende, förflyttning av robotar och en hel del annat. Partiledare i denna kammare bör ju faktiskt ha ett ansvar för sina partier, för sina riksdagskanslier och för hur man agerar för att stå upp för svenska värderingar och svenska intressen, särskilt i en orolig omvärld. Därför vill jag fråga Jimmy Åkesson vad ditt ansvar är som partiledare för att se till att det inte sker infiltration eller säkerhetsrisker här i riksdagen, i ditt riksdagskansli, hos dina ledamöter och anställda. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Ja, Anna Kinberg Batra vet ju, herr talman, naturligtvis att ansvaret för allt som sker i mitt partis namn ytterst är mitt ansvar. Så är det ju. Precis som att allt som sker i Moderaternas namn någonstans ytterst är Anna Kinberg Batras ansvar. Det är inte så konstigt. Sen kan man ju då diskutera huruvida det här är en angelägen diskussion med anledning av någonting som har skett eller inte. Jag läste till exempel om en centerpartist häromdagen som har agerat politiskt under falskt namn, skickat mejl och på det viset påverkat politiken. Är han rysk spion? Det vet vi inte. Kan mycket väl vara så. Alltså man får ju ha lite, det får ju finnas lite proportioner i det här. Vi gör kontroller på alla som anställs på vårt kansli. De kontroller som vi tycker är rimliga. Det involverar riksdagens säkerhetstjänst, det involverar Säpo. När det sen handlar om personer som ska jobba på vårt kansli som kanske kan tänkas ha tillgång till hemlig information, det finns ju en del sådant trots allt, så görs det fördjupade kontroller av dem. Frågan är ju, lever Moderaterna upp till detta? Lever Moderaterna upp till att på allvar kontrollera samtliga som anställs på Moderaternas riksdagskansli, till exempel mot Säpos register och liknande? Kan Anna Kinberg Batra svara på det? Jag har nämligen uppgift om att det är inte så. Tack. Tack. Anna Kinberg Batra, varsågod. Tack, herr talman. Skälet till att jag tar upp det politiska ansvar som man har som partiledare, det är ju att Jimmy Åkesson i sina intervjuer verkar lika förvånad varje gång det uppdagas säkerhetsproblem på riksdagskansliet, samrörde med Putin-vänliga krafter i Europaparlamentet, väcks antisemitiska riksdagsmotioner, görs hotfulla uttalanden, ageras hotfullt eller till och med våldsamt. Och varje gång verkar det vara någon slumpmässig enskild händelse som Jimmy Åkesson försöker svära sig fri ifrån ansvar från. Jag tror inte svenska folket går på det längre. Man har ett ansvar som partiledare för om man står upp för svenska intressen, svenska värderingar i en orolig omvärld eller inte. Om man gör sitt allra bästa för att ha ordning och reda i sitt parti. Sånt kan vara svårt. Men står man upp för det och tar det ansvaret som partiledare eller inte, det påverkar ytterst svensk säkerhet och vårt agerande i vårt närområde. Det är därför frågan om det ryska agerandet och vad vi gör för att undvika risker förknippade med det är seriös. Tack. Jimmy Åkesson, varsågod. Herr talman, i ärlighetens namn så förstår jag inte riktigt vad Anna Kinberg Batra ute efter faktiskt här. Det är väldigt smått förvirrat resonemang faktiskt. Men jag håller med om att jag har ett ansvar. Och jag står ju här nu. Jag svarar ju på dina frågor. Och det är ju det som är mitt ansvar att ta. Precis som jag tror att Anna Kinberg Batra kan svara på min fråga som jag ställde alldeles nyss. Nu har ni tyvärr inte möjlighet att göra det. Men som sagt... Ingen ska någonsin betvivla att vi står upp för svenska intressen. Att vi står upp mot aggressioner från stormakter eller andra i vår del av världen. Det är vi, vill jag påstå, herr talman, som under alla år som vi har funnits i den här kammaren och redan långt tidigare än så, allra tydligast har pekat på just hotet ifrån Ryssland, hotet från Putin, hotet som vi ser inom Ryssland där man går från där man går mot mer och mer auktoritärt styre. Vad har Moderaterna gjort under tiden? När man har monterat ner den svenska försvarsförmågan, det är inte att ta ansvar.